fina helgen och ny serie på kanalen. Välkomna tillbaka. Det här kommer att bli en lite annorlunda save där vi bara kommer softa lite i Premier League med Southampton. Det kommer att vara lite längre avsnitt, lite mindre redigerat och bara lite soft häng tillsammans. Tanken är att på helgerna kommer det vara Southampton och under veckodagarna kommer det vara erövra Norden. Så det är lite för alla. Vissa vill ha lite längre avsnitt och vissa gillar de lite kortare som man kan smäcka in på toabesök. Men det här kommer vara lite längre oredigerat, eller det kommer vara lite redigerat för att jag låter lite väl mycket. Så att den kommer komma ut oftast fredag, lördag, kanske två gånger per helg eller bara en gång per helg förhoppningsvis. Någon gång under varje helg. Och vi kommer spela 2-3 matcher i varje avsnitt. Prata lite om antingen bara fotboll i allmänhet eller fotbollmanager. Jag tycker det saknas det här lite som man kan ha i bakgrunden när man själv spelar. Så att det är därför jag känner att jag vill skapa något sånt. För att jag tycker det är väldigt nice. Men det första jag kan göra, ni ser att det har gått ganska bra. Vi ligger på en 50 plats faktiskt efter 18 matcher. Vi är mitt under januarifönstret. Så jag kan väl visa vilka övergångar vi har gjort. Ut har vi egentligen bara lånat ut en massa spelare som inte platsade. Vi har sålt Jack Stevens. Jag tycker han var en högst medioker mittback. Och det krävdes att vi sålde någon för att kunna värva en spelare som jag var väldigt sugen på. Men annat än det, vi har lånat ut Shay Adams. Alltså han är fin i verkligheten, men på spelet är han väldigt begränsad. Och med det lånet vi har gjort och med Danny Ings på topp och att vi inte spelar med två anfallare så fanns det inte riktigt en plats för Shay Adams. Och han är utlånad till Burnley och har inte gjort så värst mycket där än så länge. Och sen här är kanske den mest bizarra försäljningen vi har gjort. Fidel Ross Lang. Alltså för det första, han ser inte ens ut som en bra spelare. Han utvecklades bra. Vi hade honom på ett speciellt individuellt träningspass. Men han såg högst begränsad ut. Och som ni ser, han ser inte ut som att han kommer bli något jättespeciellt. Och Tottenham erbjuder 110 miljoner för honom. Och det gick inte att säga nej till det. Det är bra pengar just nu, vilket gör att vi kanske kan värva någon spelare till i januarifönstret. Vi har ungefär 80 miljoner. Letar väl lite yngre spelare. Det är lite vad jag vill att Southampton ska vara. Och det är också vad den här serien kommer fokusera på. Det är att utveckla talanger med Southamptons ungdomsakademi samt värva unga. Behöver inte vara engelska spelare just, även om det helst är engelska spelare eller brittiska spelare. Men att utveckla unga spelare och göra dem till världsstjärnor. Det är lite det jag satsar på. Det är egentligen the main goal. The main goal brukar alltid annars vara att vinna Champions League. Och jag kommer inte klaga på om jag vinner Champions League. Men jag vill verkligen satsa på att utveckla unga spelare till världsstjärnor. För att jag känner ändå att jag är ganska bra på det. Inte för att jag är det någon hjärnkirurgi. Men då kanske ni också som tittar kan lära er lite. I don't know. Eller så vet ni det redan. Men det är målet med saven, att utveckla ungdomar så mycket som möjligt egentligen. I övergångar in då, det är lite mer intressant. För det var ju några som redan var klara inför säsongen. Till exempel Walker Peters, Diallo, Salisu, Walcott. Men de vi har värvat är två stycken lån och två stycken unga talanger. Den första vi lånade in är Joshua Zirkzee från FC Bayern. Och han har varit fin. Vi kommer ju tyvärr inte kunna värva honom, för att han kommer vara väldigt dyr. Men vi får se om han platsar i Bayern München. Och om ett par år kanske, möjligtvis att vi kan låna honom igen nästa år. Men efter ett tag att vi kanske kan ta tillbaka honom. Och att om vi då kommer på bra fot med Zirkzee, så kanske det kan vara lättare att värva honom i framtiden. Vi har också lånat in Shoya Nakajima, som är en ung, eller ung är han inte längre, men 26. Alltså han är nästan lika gammal som jag, så att eller han är lite äldre än mig. Så att jag vill ju ändå säga att han är relativt ung i alla fall. Lånade vi in från Porto med en frivillig framtida avgift på 109 miljoner. Det känns ändå som att jag kommer utnyttja. Han är en väldigt bra truppspelare. Han kan göra några riktigt bra matcher ibland. Men det är bra att ha honom. Kanske inte från start i framtiden, men i alla fall ha honom runt om truppen. Och kunna slänga in honom i matcher. Men just nu startar han för oss i alla fall. Sen två spelare som faktiskt har värvat för riktiga pengar. Och den första är en spelare som var anledningen till att vi sålde Jack Stevens. Det är Michel Olise.
fransmannen som också är delvis engelsman och nigerian, kom från Reading och han ser väldigt fin ut i verkligheten, vet jag. Och han hade gjort det bra i Championship. Han hade en friköpsklausul på 92,5 miljoner. Och kan verkligen rekommendera honom. Han gjorde mål i sin premiär. Ser ut som en väldigt ung och lovande anfallare. Kan spela egentligen överallt i offensiv zon förutom striker. Ser bra ut, bra potential och kul att ha honom i klubben. Det är bra att ha engelska spelare. Trots att han är fransk så har han ju England som andra nationalitet. Så att, ja, det är jättebra, han ser kul ut. Den fjärde och andra spelaren vi värvade är Jamie Lawrence som vi värvade från Bayern München. Och den stora anledningen är att han är 2 meter lång. Jag älskar en lång mittback. Han har mycket att träna på, men han är 18 år. Han kanske har lite potential. Det ser ut som att han har bra potential. Men sånt kan ändra ganska ofta och mycket. Men han ser ut som en fin spelare. Och det var alla värvningar. Då kan jag väl gå in och visa lite hur det har gått för oss. Som ni såg i tabellen så ligger vi ju strax utanför Champions League-platsen. Så det måste ju ha gått ganska bra. Vi började faktiskt med en förlust mot Everton med 1-2. Det var en ganska jämn match och vi hade lika gärna kunnat vinna den. Och sen åkte vi ut från ligacupen. Trots att vi ledde med 2-0. Och tappade det till 2-2 och sen förlorade vi straffläggningen. Jag är väl inte jättenöjd med det, men ligacupen, det är inte jättestor vikt på det. Sen vann vi över Fulham, vilket var skönt att komma liksom igång i ligan. Sen kom, 7 matcher där vi inte förlorade en match, men vi spelade oavgjort 5 stycken. Vilket var både kul men lite oroväckande. För att det var mycket matcher, antingen ledde vi och tappade eller så låg vi under med 2-0 och vände till 2-2. Så att vi var väldigt upp och ner. Sen var det dags för Liverpool och Liverpool är aldrig en kul match. Vi spelade faktiskt ganska bra men vi förlorade med 4-0. Vilket, kan man spela bra då om man förlorar med 4-0? Jag tycker ändå vi spelade hyfsat. Vi hade några bra chanser. Men Liverpool behöver så lite för att göra mål. Och efter den matchen så låg vi lite i mitten av tabellen. Och sen hade vi Manchester City, Chelsea, West Ham, United, Leicester framför oss. Och jag tänkte, fiffa, sen nu kan vi droppa ner till de lägre positionerna i ligan och kanske till och med bli kritiserade. Men efter oavgjorda resultatet mot Manchester City på hemmaplan, vilket var jättebra, så vann vi över Chelsea med 3-0. Där vi totalt dominerade och hade kunnat vinna med 5-0. Vi vann över West Ham med 1-0. Och sen vann vi över Manchester United med 4-0. Gjorde mål efter 2 minuter och det var egentligen aldrig nära att United ens kom in i matchen. Jag hade kunnat vinna med 6-0 i den matchen och jag tänkte, fan, jag måste ha verkligen kommit på någonting. För att jag hade ändrat lite i instruktionerna. Sen såklart, upp som en sol och ner som en pannkaka, så förlorade vi mot Leicester på hemmaplan. Men sen vann vi över Newcastle, vann över Leeds, vann över Stevenage, även om det var lite krystat. Och förlorade mot Arsenal med 3-0. Jag förväntade mig faktiskt en väldigt bra insats, men det var en katastrofal insats. Den var sämsta på säsongen skulle jag nästan säga. Och det leder oss in till de 2 matcherna som kommer vara i detta avsnittet. Det är Aston Villa hemma och Middlesbrough borta i FA-cupen. Taktikmässigt så ser vi ut som en 4-3-3. Ganska offensiv. Jag vill spela offensiv kul fotboll med Southampton. För det, jag tycker ändå det är det. Jag vet att när Southampton gick upp för första gången så var det en klubb som jag verkligen, verkligen tyckte om. Just för att de utvecklade unga spelare och spelade väldigt offensiv fotboll. Vilket är någonting jag verkligen kan ställa mig bakom. Mittbackarna kommer börja vara Salisu och Vestergaard. Jag tänker ändra målvakten till Forster. Glömde att göra det inför Arsenal-matchen och det kostade lite. Högerback Walker Peters. Vi har Jan Valeri på högerbacken också som utmanar honom lite. Ser ut som en väldigt lovande högerback. Och vi har faktiskt en till spelare som är på väg in, Filipe Kroos, som är en gratis värvning i slutet av hans kontrakt. Han har väl redan skrivit på, gå till Southampton första juni, januari, februari, mars, april, maj, juni, juli. Övertygande, kan inte ens månaderna. Men han såg ut som en fin spelare, jag tyckte gratis så var det för bra för att tacka nej till.
Men om vi går tillbaka till taktiken, vänsterbacken Ryan Bertrand hade lite intresse från Liverpool, men jag förnyade hans kontrakt för att han är en ledare för laget och jag vill inte göra av mig med honom. Det första jag gjorde, det hade kanske rört om i grytan för mycket. Så att 31-åriga Ryan Bertrand har säkert 2 bra år kvar i sig och han har spelat fint faktiskt. Jag gillar Bertrand. Den Champions League vinnande Ryan Bertrand. Alltså det är Chelsea som vann med Di Matteo. Fy fasen, alltså vilket jävla rövgäng. Älskar med José Bosingua och gänget. Men Drogba på topp, vilken jävla. Alltså det var så jävla kul. Och Torres, nej. Det är fina minnen för till och med för en Manchester United supporter. Defensiv mitt har vi, alltså om man möter honom så är han ju ett äckel, men att ha honom i sitt lag känns ändå ganska fint. Det är Oriol Romeo som vi har förnyat hans kontrakt, 29 år. Han kan ju inte springa, men han gör ont att springa in i. Oriol Romeo, 29 år, spanjor. Ja, men han passar perfekt in. Och ni kommer se vår taktik lite, vad han spelar för roll sen när vi kommer in till instruktionerna. Ward-Prowse, hjärtat i laget, spelaren som jag ända sedan han kom fram har älskat som fotbollsspelare. Jag tycker han är fantastisk och jag trodde att han skulle bli verkligen nästan den nya Beckham. Det kanske är lite åt höj, men han hade den här tekniska bra foten. Nej, han såg så jävla fin och att få se honom nu i verkligheten äntligen typ explodera, det känns, jag blir glad av det. Jag tycker han förtjänar det. Han har stannat hos Southampton när alla andra stack. Det känns lite som Royce i Dortmund. Så ja, han spelar som löpstark mittfältare, är med lite överallt. Han har ju väldigt många, han har ju 7 assist i, eller nej, han har ju 6 assist i Premier League, 1 i FA-cupen och 8 assist hade han under första säsongen. Så att han ser bra ut, han tar ju mycket hörner, frisparkar och så. Bredvid honom är Stuart Armstrong, en spelare som jag tycker faktiskt är ganska fin. Jag tycker om honom, han gör mycket, mycket bra. Han har gjort bara 2 mål, men han har kunnat göra fler mål. Han har skapat sig bra lägen, han skapar andra bra lägen och han är en bra truppspelare. Möjligtvis där vi vill förstärka. Jag ska visa en spelare som vi har på väg in, som kommer i slutet av säsongen också, som jag kom på nu. Som ni kanske såg när jag var inne på övergångar, som jag glömde visa. Vänsterytter kommer vara Nakajima, japanen som jag visade. Jag har testat lite så här med att spela Nakajima som är högerfotad. Att spela honom som ytter, som egentligen ska vara vänsterfot mer traditionellt. För att det verkar bli ganska svårt för motståndaren att läsa riktigt var han går, för att helt plötsligt går han inåt och ibland går han utåt. Och nej, det är faktiskt något spännande som jag håller på att testa. Ni kanske redan har testat det och insett att det är jättebra, men det är likadant med Nathan Redmond på andra kanten. Det går jävligt dåligt för honom på träningen. Jag ska klaga lite på honom först. Jag blir sviken på din. Jag backar, jag orkar inte. Jag är en vek tränare. Oftast. Ja, vi spelar i alla fall Redmond. Han är ju högerfotad också. Men vi spelar honom som inne forward på högen. För att jag gillar det. Och sen när de väl kommer vika in så har de det här högerskottet i bortre krysset. Ja, men det är fint. Och sen längst fram ingen mindre än Danny Ings. Han har inte varit jättebra. Han har gjort 6 mål på 14 matcher. Och för Danny Ings är det ganska lite. Men han är en fin spelare, en bra ledare. Och sen har vi Joshua Zirkzee som backup helt enkelt. Och det funkar ganska bra. Några andra spelare som vi har också, Michel Olise sitter ju på bänken som lite mer inhoppare. Joshua Zirkzee, Valeri. Sen har vi en unge Alexander Jankovic som jag är väldigt imponerad av och hoppas verkligen att han ska kunna utvecklas på ett bra sätt. Han börjar känna att han förtjänar ett nytt kontrakt och jag kommer inte ha några problem att ge det kontraktet. Det är många som vill låna in honom, vilket oftast är ett ganska bra tecken, för att det tyder ju på att han är ganska bra. Men vi har spelat honom lite och jag tror faktiskt att han kommer utvecklas bättre att bara vara här, för att vi har så bra träningsanläggning och ungdomsträningsanläggning. Samtidigt som vi exakt kan träna honom på det vi vill. Han stannar här så länge. Theo Walcott, vi kommer inte försöka signa honom i slutet på kontraktet. Han är en bra truppspelare denna säsongen, men som 31 år, skadebekymmer och hans bästa dagar är bakom honom, enligt mig. Jan Bednarek,
Det är en bra spelare, tycker jag faktiskt. Men han har funkat väldigt dåligt med Salisu. Och Salisu imponerar, för alla som jag ska säga imponerar på mig, så tränar de piss. Han ska försöka förbättra sig. I alla fall, Salisu, brödtalang, 21 år, från Ghana. Och jag vill verkligen spela honom så mycket som möjligt. Han är vänsterfotad mittback också. Fantastiskt. Älskar att ha en vänsterfotad mittback till vänster i ett mittbackslås. Det är fruktansvärt att se Harry Maguire på vänster mittbackspositionen. Alltså, det, oh, fy fasen. Det är ingenting jag vill. Västergård är ju en, är också en jätte. 1,97. Men det ser ju också, när man ser honom spela i verkligheten. Och sen, och då, alltså man tänker att han är 2,10. Tänk då Jamie Lawrence, som vi var in, mittbacken från Bayern München. 2 meter, insane. Några andra som är värda att berätta om. Vi har Ibrahima Diallo, som är en ganska fin ung talang. Han har fått lite speltid. Ser väl inte ut som den bästa spelaren i världshistorien. Men jag försöker utveckla honom. Jag försöker ge honom så mycket speltid som möjligt. Chain Long, spelare som vi inte kommer ge nytt kontrakt till. Moussa Djenepo, jag trodde att han skulle vara bättre än han var, men Han är en bra inhoppare, helt enkelt. Rotationsspelare. Sen är det väl inte mer med det. Sam McQueen, hans kontrakt går ut efter säsongen, tror jag. Han har otroliga skadebekymmer, vilket är tragiskt alltid. Men så är det med det. Och det här är väl laget. Och det är väl inte mer än mer att prata om det. För att jag tänker att det börjar bli dags för matchen mot Aston Villa. Så kan ni se lite hur det funkar. Jag kan väl visa. Spela en kontrollerad mentalitet. Vi försöker slå tidiga inlägg. Ändrar inte så mycket här. Försöker utnyttja vänsterkanten. Jag tror vi ska fokusera på högerkanten också. Jag har försökt ändra lite där fram och tillbaka. Men denna matchen kör vi i båda kanterna. Och jag tror att vi ska passa till ytor. Vi försöker omgruppera när vi tappar bollen. Jag vill ändå vara solida. Vi ska veta att vi är ett mindre lag. Men när vi får bollen, då kör vi på våra snabba spelare och passa till ytorna nu som jag ändrade. Försöker dra ner tempot när bollen, när målvakten får bollen. Jag vill bara inte att han ska skjuta iväg den åt helvete hela tiden. För att de gör det ganska ofta, målvakterna. Och passa till ytterbacka och mittbacka så att vi kan försöka spela förbi oss första pressen och skapa lägen på det sättet. Vi försöker utnyttja att vi har Oriol Romeo och 2 bra mittbacka genom att spela ett brett försvarsspel och tvinga motståndare in i mitten där Romeo står som en vägg. Vi hindrar korta uppspel från målvakten och försöker spela aggressivt, helt enkelt. Och det är taktiken, det är inte svårare än så. Jag testat lite med olika hörntaktiker, men det är ingenting jag tänker visa ännu förrän det är tillräckligt bra, känner jag. För att så bra är det inte. Men fan, vi kör väl matchen mot Aston Villa, tycker jag. Jag tycker vi spelar kul fotboll faktiskt. Och det här avsnittet kommer ju ut lördag förmiddag förhoppningsvis. Om allting går som jag vill. Och det betyder ju faktiskt att det är fotboll hela dagen. Och jag vill veta vilken match ni ser mest fram emot under dagen. Jag tror att jag ska lägga ett spel på stryktipset. Så att jag har ingen direkt favoritmatch. Jag gillar ju Blackburn för att jag har gjort en save med Blackburn. Så att det är väl den matchen. Den kan man inte följa, tror jag inte. Jag tror inte den går på tv. Men den matchen ser jag fram emot att se faktiskt. Vi kör nyckelhöjdpunkter. Det ser ju lite oroväckande ut att de har första läget. Forster med bra räddning. Aston Villa på hemmaplan är ju en match som jag gärna skulle vilja vinna, faktiskt. Vi spelar lite lägre tempo, tror jag. Nej, men jag ska nog lägga ett stryktips med Västergård. Ja, ni ser hörntaktiken. Det börjar likna någonting. Tränar väldigt mycket på det inför matcher också. Romeo, Walker Peters. Sen får ni säga vilken kamerabild ni vill att jag ska ha. Jag har testat lite med 3D. Jag vill se hur kvaliteten blir. Blir det för dåligt så byter jag tillbaka till 2D. Men jag vill spela 3D, så jag hoppas att det ska hålla tillräckligt bra kvalitet. Ja, vi behöver inte målkamera på det. Vi ligger ju 5. Det är ju en position som jag inte hade sagt nej till på förhand. Det är mycket bättre än vad jag tänkte att vi skulle komma. Även om Southampton är väldigt bra i verkligheten. Arsenal hade väl ganska mycket tur med att få med sig ett oavgjort senast nu i, vad var det, onsdags. Ja, jag gillar Southampton, det är ett fint lag.
tycker jag. Mycket fina spelare. Och som ni ser så har vi ändå övertaget i matchen. Och jag hoppas att vi inte kommer slänga bort taktpinnen i andra halvlek. Jag får väl göra lite ändringar tror jag. Om vi inte gör mål. Men nu Ward-Prowse med frisparksfoten. Och det är straff. John Moss blåser. Och jag är ganska säker på att det är straff. Och jag är ganska säker på att Danny Ings tar den. Vilket oftast betyder mål. Det är straff. Danny Ings. Sätt den nu då. Jag vill inte höra någon som kommenterar jinx. Jag vill inte höra någon. Det är vad det är. Vi trycker ändå på Armstrong. Mm. Ska väl uppmuntra lite. Cirkse ligger nära till hans. Ward-Prowse in till. Oh, yes! Västergård till Shoya Nakajima. Och det där. Jag vill inte skryta. Men jag har gjort lite med hörntaktiken att det där är lite det jag vill se. Antingen att Västergård träffar målet själv. Eller just Nakajima på bortre. Oh, vad nöjd jag är. Finns inget roligare än att göra någonting som ger effekt. På positivt sätt. Jag har gjort många saker som har gett negativ effekt också. Men fan vad kul. Jävligt kul faktiskt. Och det är 70:e minuten. Alltså jag gillar inte göra ändringar. När vi ändå leder. Och tiden. Alltså det hade jag sett att de skapar massor med lägen nu. Så blir man väl mer belägen att. Benägen. Att göra ändringar. Men klockan verkar ju ticka ut. 91, 92, Grealish skadad, ingenting jag bryr mig om. 95 och... Ja, kanske inte den vackraste vinsten, men en vinst nevertheless. Och det gör att vi har lite mer smak på placeringarna. Vi ligger ändå 2 poäng efter Leicester, trots att ja, de har en match mindre spelad. Men vi har 2 poäng mindre än Manchester City. Fantastiskt. Och jag tycker ändå, har man en sån fot som Ward-Prowse till exempel och de huvudspelarna som Västergård och liknande, jag tycker inte jag det är något fel att utnyttja fasta situationer. Det tycker jag är det mest rimliga man kan göra. Man vill ju göra mål helt enkelt. Men om det inte händer någonting nu fram till nästa match så hoppar vi väl till den. Ja, fan, en ny spelare som vi har värvat. Det är Abner Vinicius. En riktigt fin brasiliansk vänsterback ser han ut som. Alltså mycket, mycket bra stats, bra acceleration, bra uthållighet, bra passningar, bra inlägg, offensiv ledarskap på 19 som möjligt som framtida kapten. Han ser ju väldigt fin ut och ja, alltså vi behöver en backup till Ryan Bertrand och han har fått arbetstillstånd vilket är fantastiskt. Han kostar oss 125 miljoner vilket är ganska mycket. Men en spelare som jag tror har en stor framtid hos oss. Jag ser vad hans... Jo då. Han är en spelare för Championship och kan bli en vänsterback Premier League. Jag tycker ändå hans stats ser tillräckligt bra ut för oss. Och någonting som vi kan utveckla. Då kan jag väl visa lite hur jag brukar göra med utveckling av spelare. Generell träning ger jag till assisterande. Jag ändrar bara inför varje match. Oftast varje match. Jag kan glömma det ibland. Men så att vi fokuserar lite på matchförberedelse och inte bara typ generell träning. För att det finns vissa saker som påverkar nästa match och vissa som inte. Men annars än det så brukar jag gå in och välja vilken position, roll och uppgift. Och egentligen spelar det ingen roll vilken position du vill att de ska spela. Det här har liksom ingen sak. Det här är bara vilka saker, vilka egenskaper de tränar på. Så till exempel nu då, jag vill ju att han ska bli så bra som möjligt på så många punkter. Så då brukar jag bara ta komplett offensiv ytterback. Och det gör jag även om hans egenskap hade varit kassa offensivt. Så tar jag komplett offensiv ytterback och anfall. Så kommer han träna tacklingar, teknik och ja, kanske inte markeringar. Så att vi kanske tar för att han skulle... Fast då kan jag göra så här istället. Ja, då ser jag... Okej, han kommer inte träna på markering. Vilket är lite av en svaghet i hans spel. Då kan jag bara gå in där. Defensivt positionsspel. Och då kommer han även ibland träna på markering och positionsspel. Så gör jag... När jag tränar spelare och de utvecklas faktiskt ganska bra. Mykolenko var också en spelare som jag tittade på att värva in tillsammans med Tyrell Malatsia. Det här var den enda spelare som jag tror att vi hade haft råd med. Det här är också en spelare som jag jättegärna vill ha. Lewis Cook.
Det känns som att han passar rakt in i vårt lag. Han hade kunnat spela där som en defensiv mittfältare. Definitivt trots sin usla markering. Okej, vi får se. Men det är sådana spelare som kommer till oss och hittar rätt, utvecklas och kanske ha kvar och kanske sälja vidare. Jag vill inte bara vara en feeder club, men så länge vi make money så vi kan ta steget längre med andra spelare, så kan det ibland vara ganska vettigt att sälja sina bästa spelare för att främja klubben totalt sett. Presenterar dem så här brukar jag göra på presskonferenserna. Jag är bara positiv. Brukar sällan ge någon negativ. Ja, alltså, så journalisterna älskar mig. Hur skönt är det att jag gjort klart med Abner Vinicius? Jag är väldigt nöjd med att kunna välkomna Abner. Såklart. Och det har blivit dags för den sista, andra och sista matchen för den här, det här avsnittet. Det kommer inte vara halva säsongen mellan varje avsnitt nu, utan det kanske är 3-4 matcher emellan. Jag vill att det här ska vara en serie som kanske går 4-5 säsonger varje helg, 1-2 avsnitt, och att ni verkligen får ta del av det och vara delaktiga, kommentera vilka spelare ni tror hade passat in i laget och allt det där fina. Det är lite svårare när man spelar i fjärde divisionen i Sverige eller tredje divisionen i Danmark att ge förslag till värvningar. Jag hoppas att ni ska kommentera lite potentiella värvningar till laget som ni tror att ni skulle, som skulle passa. Ni behöver inte ens spela Football Manager för det. Laget kommer vara lite roterat, eller ganska roterat. Vi har McCarthy i målet, Vestergaard och Bednarek som mittbacka. Abner och Vinicius gör sin debut på vänsterbacken. Jag känner att det är ett passande läge att testa honom. Vi har Valeri på högerbacken, Romeo, Ward-Prowse för att ha lite stabilitet kvar. Diallo, den unge fransmannen på mitten. Oj, tryckte fel. Walcott, Olise och Cirkse på topp. Så ni får kommentera om ni tycker att om det laggar så kommentera. Eller om det inte är någon fara så kan ni kommentera det också. Jag vill gärna veta så jag vet hur jag ska lägga upp framtiden av mina serier. Det kan vara så att min dator är lite för dålig. I don't know. Den borde vara bra nog. Eller att om jag måste bara ändra i lite inställning eller något sånt. FA-cupen är ingenting jag prioriterar jättemycket. Men det hade väl varit kul med en cup run. Och vi har väl börjat helt ok. Helt ok. Inte fantastiskt. Ward-Prowse. Hitta Olise. Cirkse. Diallo. Till Walcott. Vi har haft några riktigt fina. Oh, Walcott. Spela in den. Snälla. Cirkse. Diallo. Oh. Det hade varit kul om Diallo hade fått göra mål. Ward-Prowse med en, jag vill ändå säga onödig frispark. Vår offensiva spelare verkar spela relativt bra faktiskt. Olise på 7,2. Men vi behöver skapa lite mer lägen. Jag tror jag kommer så här tänker jag oftast. Det är bara vad jag. När jag ser mycket skott men väldigt få på mål, så känns det som att spelarna stressar sig lite för mycket till lägena. Då brukar jag gilla att sänka tempot en aning. För att man hellre ska ta några sekunder extra för att skapa lite bättre, mer kvalitativa lägen. Jag vet inte om det funkar, men det brukar funka för mig tycker jag ändå. Så att det är vad jag brukar göra. Även när jag möter stora lag, typ som Manchester United eller Chelsea. När ni såg att jag vann med 3-4-0. Då brukar jag också sänka tempot en aning. För att jag vill inte att vi ska bara direkt när vi får bollen. För att man får ha bollen så lite. Att direkt när vi får bollen att vi stressar iväg den. Utan då vill jag hellre att vi tar några sekunder på bollen. Walcott, han kommer nog skjuta tänkte jag säga. Men Valeri, Ward-Prowse, Diallo. Romeo, Cirkse till Olise, Vinicius, bra spel, Diallo, Ward-Prowse med en liten klack, Vinicius, jag vet inte om jag uttalar det, vilket spel nu, det här hade varit fint om det blir mål, Walcott, det här hade varit insane. Det känns ju definitivt som att det är vi som ligger närmare ett mål. Och så tar vi några taktiska frisparkar när de kontrar. Precis vad jag vill se. Cirkse. Oh. Tror inte det kommer vara läget under höjdpunkten. Det kom för snabbt liksom. Nu ska jag väl bara för att jag sa att vi ligger närmare så ska väl Middlesbrough göra mål. Okej, det var ett katastrofalt avslut.
Var det ens värt en höjdpunkt? Vet inte om jag tycker det, men de verkar komma in i matchen lite mer nu ändå. Det är nog dags att elda igång lite. Vi ser ju ändå hyfsade ut. De vill sätta in Salisu. Tror inte det. Vi vill nog vila honom ett tag nu. Jag tänker fan trycka fram Vinicius lite som en komplett ytter. Komplett offensiv ytterback. Se om han kan skapa lite. Men jag vill inte ha omspel eller vad fan det är i FA-cupen. Jag har faktiskt inte en aning. Men vi sätter väl in Nakajima, Redmond. In med Nakajima. Känns mer som en impact-spelare. Och sen Danny Ings på topp. Vad i helvete? Det blev mål medan jag gjorde bytet. Men det är återigen Ward-Prowse med frisparken. Och sen Bednarek på bortre stolpen. Och det är 1-0. Fasta situationer. Det finns inget värre jag tycker när människor ska hålla på och klaga på att lag gör mål på hörna och sånt. Fan, man ska väl... Spelet handlar om att göra mål. Inte hur du gör mål. Bara du gör mål. Nakajima till Diallo. Och Ings. Nära. Jag tycker väl att vi har spelat bra. Tror inte han kommer göra mål där. De har inte skapat några lägen överhuvudtaget i stort sett. Så att... Jag tycker det har sett bra ut. Visst, det är ett championship-lag. Men det kan vara klurigt det också. Och vi går vidare i FA-cupen. En omgång till. Bra jobbat, boys. En stabil insats helt enkelt. Med en roterad elva. Abraham Vinicius debuterar. Lemina nära någon permanent affär. Och det är ingenting jag har någonting emot. Jag ser inte en framtid för honom i klubben. Ward-Prowse lysande som så ofta. Ja, vi har en. Jag nämnde en spelare som är på väg in. Och det är faktiskt Sergio Gomez från Dortmund som utlånat till Huesca. Alltså, jag fattar det inte. Vi värvar honom för 30 miljoner kronor. Och när jag ser hans stats, de ser ju bra ut. Alltså för att vara en 20-åring. Han ser ju bra ut. Ja, absolut, han har inte spelat så jättebra. Och har haft det svårt i både Dortmund och Huesca. Men han ser ju bra ut. Bra bollmottagning, dribblingar, passningar, teknik, finess, förutseende, kyla, lagarbete, spel utan boll, speluppfattning och smidighet. Alltså jag tycker han ser helt perfekt ut. Och vi värvar honom för 30 miljoner, det känns som världens jävla kap. Nu kan vi om 2 år klippa tillbaka när han spelar championship. Men jag tror att han kommer vara jävligt bra faktiskt. Kul att se lite... billiga spelare med stor potential komma in i laget. Och han kommer nog ta Stuart Armstrongs plats även om jag gillar Armstrong. Men fan, det är nog det för detta avsnittet. Nu ska väl ni iväg och kanske titta lite på fotboll. Jag hoppas ni har en trevlig helg om ni tittar på det på helgen. Så syns vi i veckan med er över Norden och nästa helg så fortsätter Southampton-äventyret. Jag kör nog klart januarifönstret. Kommentera om ni kommer på någon som ni tror kan komma in till oss, jag vet inte, ibland kan jag inte ens prata svenska, men som ni tror skulle vara nyttiga för oss, som vi faktiskt har råd med, för vi har ju inte jättemycket pengar, jag kan säga. Ja, ni ser pengarna, det är inte jättemycket, men kanske någon. Everton Fulham har vi nu, vi kommer att spela igenom den månaden tror jag, och så kommer vi tillbaka i mars, för då kommer vi ha en nya spelare i vår ungdomsakademi som ska bli spännande, för det är lite vad serien handlar om. Så att, tack för att ni har tittat. Det är lite längre avsnitt, eller ganska ordentligt mycket längre avsnitt, men har ni kommit så här långt så kan ni väl lämna en like eller kommentar. Jag uppskattar varenda view. Jag förstår att det här kanske inte är för alla, men någon kanske tycker om det och då tycker jag det är värt. Som sagt, 2 olika serier. Den är lite längre, lite mer ingående, och den andra är lite mer... komedi kan man väl säga. Så att tack för att ni har tittat. Ha det bra, trevlig helg. Jag vet inte det, jag tror det kommer komma ut en video nästa vecka på måndag. Sen blir det julledigt och julfirande i dessa konstiga tider, men jag kan väl redan säga nu, om det inte skulle komma ut en video, så god jul. Så hörs vi mellan dagarna i så fall. Men jag hoppas att ni har haft en trevlig tittarupplevelse. Ha det bra, ta hand om er.